Hej allihopa! Idag ska vi prata om Chromebooks till vanliga datorer. Nu ska vi ta och kolla vad som det krävs för att få dem att faktiskt köra Linux. Låt oss börja. Vilka vi är och I contribute to Axiom kernel, Fedora project, post-OS, and so on. I'm also one of the admins in meeting or community, and I have 5 hacked Chromebooks, as you may know. So I'm Domi. Mitt namn är Domi. Jag har lärt mig Coreboot och hårdvaru hacking. Sen jag blev nerdsnipad av Elly. Ni kanske känner mig från min Minecraft Bash-karriär. Chrome bases and Chromeboxes. Chromebooks. Those are devices manufactured by manufacturers like HP, I2C, Lenovo. De är enheter som är producerade. Like for instance, they need to use specific amplifiers, embedded controllers, and the firmware stack has becomes open source, and it's actively maintained by Google. So we have quite a variety of hardware. Så vi har ett brett utbud av hårdvara. Vi har ungefär, vi kan få det billigaste är utav så de är bra. De har en medel, finns en medellängd utav ChromeOS är inte en sak som folk vill använda och de blir därför slängd. Använder dem är en bra sak och man finner dem billigt på försäljliga marknader. Priset startar på 50 euro. Upp till 250 euro. Och brukar man sök efter rea. För i några fall så får man dem rätt billigt. De måste göra av med dem. De är mycket enkla att få tag på. Jag fick en till 20 euro på nätet. De har avlyssningsprogrammer. Hela stacket är öppet. ChromeOS är ett Android-system. Och Google har gjort felfixar på det. Några av dem har kört sig in i kärnan, några är inte. Några tror det är baserat på Gentoo, men inte det faktiskt. Det är 64-bit med mindre man har budget för ORM-enheter. Inom det init-systemet Upstart, SE Linux-beskyddande och user space är helt ändrad utifrån Gentoo. RPM, which makes it possible to run Android applications. RPM är ett kompatibilitetslager till Android. Och så är det några extra grejer till lydstacket och också fingerprint-drivaren är ändrat. What's important to remember is that Crostini, like the Linux containers, it is basically LXC with extra steps, but it has Crostini är LXC med någon extra steg. ChromeOS kör fortfarande i bakgrunden. But also because it has a lot of indirections between the hardware, so you can basically forget about running any highly performant applications on that. Det gör många omsättningar från hårdvarulager, så man kan inte köra XGNR-applikationer direkt.
Some people have used it and loved it, but like Kan fungera, tränger inte att göra det. So, what is Vi emulerar inte. It's an open source firmware implementation. Coreboot är It's kind en of similar to U-boot, which is mostly used on ARM and öppen EK2, fastvaruimplementation. which you can find on Den liknar ARM en del andra servers system and som U-boot och EKD2. EDK2 basically EDK2. provides like UEFI runtime services. So Coreboot, you probably know. Yeah. Den ger körtidsrutiner. Yeah, so you can. Some of you probably know Coreboot from like a lot of old ThinkPads. Några känner kanske Coreboot från gamla ThinkPads. LibreBoot går att använda på några av dem. Men de är rätt gamla nu. Så med mindre man har enkla behov så är de för gamla att använda. Men här kan man göra Coreboot på nya enheter. Det tog omkring en vecka att få det här att virka. De ska köra Coreboot, men det finns problem med kompatibilitet. So, what's the point of our project? Like, if it's use Coreboot, then just use Coreboot, right? Vad är vad är poängen med projektet? Om ni kan köra Coreboot så kan ni köra Coreboot. Fast Google har ju redan Coreboot på, men det är inte detsamma som Coreboot i huvudprojektet. Coreboot brukar depth charge som nytteslast. Det kräver ett eget partitionsläge som är specifikt för ChromeOS. When they apply the upgrades, they can, if let's say an upgrade fails, they can roll it back. När man gör uppgraderingar så kan man rulla tillbaka om det går dåligt. So this is not useful to us at all. We have some tools made by the community to actually work with depth charge, but man har några verktyg för att jobba med det här. Was actually made by Alper Nebiasek, which is who's Debian contributor. Gjorts av Debian bidragsgivare. Han ser på ett elf-foder för att se om arkitekturen är x86 eller ARM. Men det är fortfarande ett abstraktionslag. Det ger sig en massa effekter i att ACPI och USB inte längre fungerar. Lyd och in-dator längre inte fungera. Eller Hibernate och så. Mainline kernel isn't well tested. Like Google upstream thrust tabs, but we don't think they're really testing it. Maskinen har inte gjort med den vanliga Linux-kärnan. Det tar lång tid för att Google fixar för fel och sånt. Google sänder koden uppströms. Upstreaming code isn't that much work when you actually do have it already and you don't want to be a GPU. Det är inte mycket arbete att göra när man har koden tillgängligt. De gör inte så mycket det, de gör sina egna grejer. Så det faller på oss att sända det uppström till kärnan och få det implementerat där. DepthCharge has a memory allocation that can jump to, you might know CBIOS from old ThinkPads. DepthCharge kan göra en payload med power sequencing, doesn't have C-charge. When you reboot, all the variables are being lost. So yeah, so this is Det basically överlever inte en omstart. Get Coreboot now. Well, it is not useful for us just because we cannot fix bugs in it. Det går inte att använda för oss. Vi får inte till att fixa bugs i det. Då måste man uppstreama det till Google och det är inte det vi tänker göra. Do it ourselves. And what is the importance of open firmware? Like we have already touched. Hur viktigt är open fastvara? To reiterate, because this is really important to remember.
if your device doesn't have a working firmware, and this is not only about Chrome. Om din egen enhet inte har felaktigt If firmware. something is broken, you can either rely on your manufacturer. Om något är stört så kan man stola på den som har gjort maskinen till att fixa det. Eller göra ingenting. Man kan ju porta Coreboot, men det kommer ta veckor. your issues, and magically you have a laptop that's no longer a paperweight. And it's actually important to notice because on most och det är viktigt liksom att se om det funkar. Which basically prevents you from running code that hasn't signed with manufacturer's keys. Well, in this case, we don't have boot guard, so no, we don't have that problem. So furthermore, firmware updates have a lag because nästa är det liksom att firmware det kan ha en eftervirkande effekt. Imagine the microcode. Imagine there's a patch in the microcode. It needs to I mikrokoden go through the pipeline of måste gå igenom Windows. And you need to flash it. Meanwhile, if you do it yourself, then you can just build your own BIOS image and flash it yourself. And om du gör det själv kan du bygga din egen BIOS-bild och flasha den själv. In fact, we're not even vulnerable to logo fail because we're up to date with EBU and that kind of stuff. Yeah, logo fail was the that some of you might have heard in the past months. Basically an exploit in logo en sårbarhet som är parsing routines, and we never were vulnerable to it. Vi var aldrig sårbara till den. Indicate too that was recent enough not to be. So we can around edge cases, like we have people doing all sorts of working modifications. Vi har en massa personer som gör en massa konstiga modifieringar till de här enheterna och försöker hålla det open source. Du kan göra det om du förändrar Coreboot. För exempel, om det fungerar inte på grundfirmware, men du kan flasha din egen. Det finns så många olika sätt, eller anledningar för jag tänker på det här. Och det finns en massa personer som har börjat med att arbeta med firmware. Det coola med Chromebooks är att den embedded-kontrollen är faktiskt öppen. Och det här är något som helt öppnar dina ögon för att det här är det faktiskt helt öppen, så det är förvånande. Google har gjort en Google igen och det är därför de har släppt kod, men de har gjort en minst ansträngning för att göra koden användbar till oss. Och det finns ett speciellt ord för ChromeOS för att bygga ett speciellt cross firmware. Vi försöker arbeta för att fixa det bättre i framtiden. Cross etc är inte bara använt i Chromebooks utan i andra Chrome-produkter också. The Chromebook project. Go ahead. So basically we fix Google stuff. Yeah, whether you like it or not. Vi fixar Googles software. Och nu har vi börjat jobba på ARM-enheter. Vi har gjort plattform-specifik kod som kör på PVM och så. Vi har kört det på I2C-enheter också.
Och koden blir bättre när Google tar kod från upstream. And we added Coreboot and PXE in release 4.20. Vi har ju released PXE i release 4.20. And there's also GOP which initializes the display. Och vi har också GOP som börjar displayet. And a lot debugging and bug fixing. Vi har också gjort mycket bugfixing och så över hela liksom. Det är inte så mycket vi kan göra för att fixa det globalt. Vad gör vi i Linux-kerneln då? Vi upprepar oss själva här. Med lite att upprepa oss själva med det här med de Coreboot-sakerna. ACP tables igen. Vi gör samma sak här med koden. Så den här laptopen är bokstavligen en Chromebook. Den här enheten är också då en Chromebook. Så vendors like Intel Power Management Box introduced in Tiger Lake and older Lake machines gave us a lot of headaches. And even though the workaround was simple, it took us a while to fix it. Det tog oss en del att fixa det. Then you have Sen har vi också for ChromeOS embedded controller. Sen har vi också specifika hooks för Chrome embedded controller. The sensor for the lead and that kind of stuff. And then audio because all Och sen ljud. 2016 machines. Alla maskiner efter 2016 har haft söndrigt ljud. Yeah, audio is like a whole other bag of worms. You basically have hardware that is bespoke, no Intel HD for ljud är mycket svårt. Codecs and DSP chips. So ja, codecs. Really DSP-chip. Different compared to what you might expect in a PC platform. Det är mycket annorlunda jämfört med en PC-plattform. Mainly because we have worked on it for so long that we actually like fixed a lot of those issues. Vi har fixat mycket problem. Vi jobbar med upstream distron för att få in våra vi försöker få in våra egna kernel-moduler. Och vi har haft mycket success förutom med Canonical. For Intel and on Ryzen 7000 and Steam Deck OLED, AMD started using some open firmware as well. På Steam, AMD har pushat ganska mycket open firmware. Configuration files because they're not one-to-one compatible. We have to actually. Vi har gjort våra egna konfigurationer. And that's how we get also to work and also prepare. So ACM is basically the thing that tells the kernel about the topology. Ska se om jag som får kärnan till att fortälla om what the pipelines look like, inputs, outputs, and like all of this. So this is required to get audio to work. Det här krävs för att få ljuden till att virka. And then we have audio for speech, which is a new så har vi ju behandling av ljuden efter att den blir tagits upp. Google har begränsningar i user space i den här maskinen. Och varje maskin har egna bygg. Vi vill inte ta hänsyn till de försäljliga distros. Det brukade vara ett GalliumOS 3 år sedan. Den är inte föräldat av någon anledning, som vi prövar att uppstreama så mycket som möjligt. Vi jobbar på saken. För några enheter så har vi inte lyd påskruvat. Det här är det som sker när man försöker köra maskinen utan någon gränser. Det här är termografi från en av dem. Man kan se utav bakgrunden att temperaturen är över 90 grader. Och högtalaren blir faktiskt skadat där.
Vi anbefaller inte att köra utan någon avgränsning. Det är en tidsvideo och som är gjort snabbare, men det tar inte mycket tid för att få det här att ske. So it's worth mentioning that like we have been praising the platform for being so open, so fast. But it's actually not all false. Vi har begavnat plattformen för att vara väldigt mycket öppen. Mikrokoden är inte så mycket så. Det är massa som ting som ME och PSP som inte kommer att bli öppna och inte heller är det. Det finns någon framdrift. Några delar av den blir utstreamad i form av firmware som är i blob. Det är ett arbete som är undervägs. Kanske i framtiden ska vi ha mer öppna laptopar. Samma sak på ARMS 64. Det är lite bättre. Effektstyrningen och en del andra ting är custom utav varje chip. För Qualcomm så är det ända sämre. Där har de sina egna processorer som är ME. Jag har sedan inte så mycket av dem för de är rätt dyra. Vi använder egna pengar. I Amerika kostar de ungefär $150 och här kostar de ju mycket mer. Samma stämmer i motsatt fall att där kan det vara mycket dyrare men så är det billigt här. So many years ago, there used to be those eBay sellers proclaiming that många år sedan så brukade det vara försäljare på eBay som reklamerade med att man har laptop som kör Linux med utan blobs. Nu ska vi sammanligna våra utav dem. De har ingen open embedded coder, de har inte skrutit av Intel ME, AMD, PSP. Det har inte vi heller. Det de har gemensamt är att det är open firmware på BIOS. Det är en dröm för några år att det ska gå att få till, men det finns redan nu kund på ThinkPad X60. Lydprocessering må bekräftas av den här processen. Vi signerar med commit keys. Om man skrur av den här mekanismen så kommer inte maskinen gå att starta upp. BIOSen kräver i tillägg en speciellt verktyg till att flasha. I några fall så går det att göra från software men inte alla. Sällan att det går att göra för software så går det att pricka maskinen totalt. Jag har ödelagt 4 maskiner på det här sättet. Finns den här maskinvaran att köpa ny? Is it reasonably fast? And like a lot of you will probably see this and think, oh gosh, we are overreacting. 2012 wasn't that. Många ser kanske det och tänker att vi överreagerar, men 2012 var faktiskt ett tag sedan. When I see prices of Chromebooks compared to their performance and I compare Prisen på Chromebooks för den prestanda man får är mycket bättre utav än gamla ThinkPads. Like a 10-year-old device, surprisingly expensive. ThinkPads håller sig mycket i pris, men de är fortfarande gamla. De är dyra för de är populära.
we strive to make Chromebooks håller redan länge. So like maybe after this presentation so you will get some hacker credit for using the one, but like Man kan fundera om att det är bara hackare som kör gamla laptops från ThinkPad, men kanske ska vara. But in practice it's better than it was 10 years ago. I praktiken så är det nu bättre än vad det var typ 10 år sedan. Och vi håller på att arbeta med att försöka fixa det bättre. Det här är den praktiska biten av presentationen nu. Och, jag vill ha en Chromebook. Hur kan jag hacka den då? Så att vi ska gå igenom det nu om en sekund här nu. Man kan få dem för ganska bra pris. Det är bara att kolla runt. Så. Det är lätt att göra med Intel 86. Svårt att göra med X64 AMD. De är medelsvåra. Och jättesvårt är, extremt svårt är med ARM. Andra steget är att eller skapa en variation av en kabel. För exempel du skulle kunna använda det här för att unbricka din Chromebook. Om du gör en CCC-kabel själv så kan du debugga en del mobiler med det också. Bra utav dem är Google Pixel-telefonerna. Så. Tredje steget är att låsa upp skrivskyddet. Det går... Det går bra. Fjärde steget. Försök flasha njut. Whatsoever, you just need to unlock developer mode on Chrome or use a physical cable and you're golden. And yeah, cool devices because we've talked a lot of. Och det är jättemånga coola devices. Det är den här framework i laptopen. Den har Thunderbolt 4 och den har jättebra skärm. På bilden kan du se Posta som kör Cyberpunk 2077. Och den kör på en extent GPU. Och det är något som inte är möjligt på den gamla firmware. Och det är jättekul för en laptop som är producerad på så sättet. Så är det vår favorit. Det är en ARM Chromebook som bara har 4 GB RAM. Men den har mycket modding-möjligheter. Vi har reversed vad den liksom gör i bakgrunden. Vi är inte färdiga med att titta på alla möjligheterna för den. Men vi vill gärna göra ett mechanical keyboard för liksom att göra ett board som kan göra fler grejer. Min favorit är min ThinkPad. Det är en enhet som har en trackpad. Den har en Ryzen CPU, 16 GB RAM och den har bra I/O. Och den funkar också som en tablet. Och du kan rita på den liksom. Det kanske är några som har hört om en video som är publicerad med Video Studio. Och det är en konferensenhet. Om du öppnar den så kan du se en socketet RAM. Och det bästa är HDMI
think about what you can do with this. Och om du bara tänker vad möjligheterna är med HDMI. Yeah, so we can do fun stuff presumably. Du kan göra jätteroliga grejer med den. Yeah, so we'd like to thank all of those. Så nu säga tack till alla de som har hjälpt oss. De som har gjort U-boot. Och alla som har hjälpt med presentationen. Så tack till alla. Och ni kan hjälpa om ni vill. Wow, cool. Thanks a lot for this presentation. So we have about 8 minutes for Q&A. So please line up. Vi har ungefär 8 minuter för frågor. Hello. So thanks for the talk. Hej, tack för presentationen. Jag har 2 frågor. En enkel fråga. Har ni någon gång sett en Chromebook utan ett påsbatteri? 18650. Define pouch battery. Definiera påsbatteri. Okay, I get it. There are some really old Chromebooks. Det finns gamla Chromebooks som har 18650. But I wouldn't recommend getting them because ThinkPad bland annat, men jag rekommenderar inte att skaffa sådana. So, yes, but actually no. Så jo, det finns, men skaffa inte. Min andra fråga är att hur modifierbart är firmwaren för... Kan man byta laddningsbeteende? Och jo, det kan man. Man kan sätta på och stänga av massor med funktionalitet. En sak som vi gör är att vi begränsar hur mycket man kan ladda. Och bakgrundsljus och så vidare. Och många av de här funktionaliteterna kommer out of the box. Either engage the funds or disable them or like just do stuff. That's really cool. Wow, we're getting a demo. Yes. Okej, här kommer en extra live demo. As long as you prepare the demo, I will just announce that we're probably running out of time for all the questions. So maybe we can have one from the internet in between. Is that possible? Här kommer en fråga från internet. The question is on modern Chromebooks. Frågan gäller moderna Chromebooks. Frågan gäller odokumenterade jumpers och hur man hittar dem. För de flesta så existerar det dokumentation på våran wiki. För andra finns det inte. Spot that looks like you should bridge it, and if it looks like it should, if it looks like a duck, it's probably a duck, you know. Man ska kolla om man hittar en plats som liknar platsen. Och sen så lägger man ihop dem och ser vad som händer. It's documented in SPI documentation. Interesting. Microphone number 1. Are you aware of the speaker safety demon that's... Känner ni till högtalarsäkerhetsdemonen? Kind of similar to what you're trying to achieve with the audio. Finns bland annat i Asahi. Great question. Bra fråga. So you don't have smart amplifiers. The problem with that is that sound open firmware introduces limits in firmware. Och detta stöds inte. From user space you don't know that the limit is even there. Från user space ser man inte ens att det är begränsat. So the only control you have over it is setting GPIO pin low and high. Enda man kan göra är att sätta GPIO-pins high eller low. But we don't have any control like for temperature monitoring or anything like that. Vi har ingen kontroll i temperaturmonitorering eller liknande. To do like explicit curve how to limit the power that amplifier is outputting. Så vi har köra med en specifik kurva. Vi jobbar på det. Good, let's take microphone 1 again. Hi, great talk. I just saw the Bringer Studio video. Jag har precis sett den Bringer Studio-videon. Och det var inte så bra att få den att funka. In the video you can see
Så jag har en fråga som på hans device om det är firmware eller om det är en misskonfiguration. It's a Kaby Lake mobile platform. It's like, I think, Core i5 1850U, which is really not very... Well, he made a video about gaming, which is not for gaming. Han gjorde en video om gaming som inte borde vara om gaming. OpenWRT on it or pfSense. So, you know. It could also be a great streaming PC because it has Det kunde bli en bra streamingdator. För du kan liksom ta HDMI och streama det igenom. All right, thank you. Good. We have another question from the internet, please. Här kommer en fråga från internetet. Finns det många Chromebooks var man kan uppgradera RAM? Very old one, I think, Parrot, which is Haswell, and det finns en som heter Parrot. So, unfortunately, most of the RAM is soldered, and men mycket av ramet är liksom lagt direkt på motherboardet, så det går inte att uppgradera. It's important to remember that Chromebooks are like 10 years old. Det är viktigt att liksom att se att Chromebooks är 10 år gamla nu. Men du borde inte ta något som är äldre än från 2018. Okay, microphone number 2 now, please. Yes, I have a question on the AVS. Have you verified if there's any DC current through the differential driver of that speaker causing the heat? Jag har en fråga gällande AVSen om någon DC-drivare förändrar värme. Så. De har satt som ungefär en begränsning för... Vi är tyvärr inte säkra på hur det fungerar för att det är inte öppet för oss. You can run it on some machines, but you won't get like headphone jack working. But then on AVS you can get it working with just a headphone jack for now. Med AVS så kan du ens få det att fungera med lite utav en headphone med ett hörlursuttag. Men vi har inte riktigt planlagt för det här än. Så. Okay, sorry. So we'll take one more question from the internet, and all the other questions, I think we don't have time for them, but you can come to the stage later on and talk to the speakers and probably ask your questions yourself. Yeah, okay. One question was, at the beginning of the talk you talked about the AMD Ryzen CPUs. I början av taket så pratar ni om AMD och Ryzen CPUer. Både AMD och Ryzen CPUer just nu är ganska dåliga för hack. Ja. Och vi försökte då hacka. Vi försöker på uppdaterade. Det kan vara lite ostabilt just nu och vi är försiktiga med att släppa våra bilder som vi har just nu.